Mormors mor och mormors far för mycket länge sedan var väl ganska fattiga, men hade fattat trender redan. Detta med kaffe, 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 som en gammeldags rit. Oh, kaffe på fat och kaffe halv, kaffe med en sockerbit. Tider ska komma, tider gå, inget går i repris. Något blir kvar och vill bestå, jag som exempelvis. Detta med kaffe, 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 växer som en lavin. Oh, kaffe med grädde, kafferyp, kaffe och massarin. Mormors mor och mormors far, de skulle bli perplexa om de sett utvecklingen, hur otroligt det fått växa. Detta med kaffe, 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 vilken epidemi. Oh, kaffe med mjölk på ett café som var konditori. Sockerbit, sockerbit, vem kan veta hur det går, vad som händer och hur. Fast det har funnits i hundratals år, nu är det fin kultur. Detta med kaffe, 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 en modern ritual. Oh, en kaffelatte på café, om man vill vara normal. Bit, bit, sockerbit. Detta med kaffe, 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 en modern ritual. Oh, en kaffelatte på café, om man vill vara normal. Om man vill vara normal. Här har ni istället ett kaffe, det är världens succé. Ett vanligt kaffe, nej, toppkvalitet. Kom hit och ta en kaffe, ta vilken sort som helst. Yngst eller äldst, ja hur som helst, du blir främst. Jag kom in och klipp en liten sip. När ditt humör har gått i mål och du har hamnat i en dipp. Om det känns det minsta motigt, så ta en kaffe tripp. Du blir cool, du blir främst, du blir rynne, du blir ripp. Och hörni, lyssna om alla menen preparerad gom, så ska ni snart få känna på en smakrig rom som ingen av smak sen på jord var tom. Här är Rizzo Condizzo, baristan från Rom. Yeah! Ciao, ciao, ciao! Bene, bene, bene! Här är Rizzo Condizzo! Bene, bene, bene! Ciao, ciao, ciao! Vad tror ni barista betyder för något? Jo, barista betyder kort och gott, enligt Wikipedia och alla andra media i alla länder, kaffebartender! Ah. Bene, bene, bene! Ah, grande barista! Mm. På kaffehögskolan i Rom finns en lista på vad man bör kunna för att bli barista. Kaffebönan ska man, utan att mista den sköna aromen, tvinga att brista och förvandla till kaffe in i det sista. Onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, tisdag. Bene, bene, bene! Yeah! Rosta med kaffe så det får en touch som är så bra, nästan lite tomat. Men balanserad, smaken är tung. Medicina, signorina, sjung, bambina, sjung, sjung. Sempre tutti di amore, Fontana di Trevi, ah, Ibra, Venezia, Materazzi, ah, ah, ah. Kaffe och kaffe och med alla tillbehör i varje valoro, i alla sorters koppar från Rizzo baristan, som vet hur man gör ett kaffe som passar i alla sorters kroppar. Espresso Romano, inte fel. Ta en kaffe latte och du får spel. Cappuccino latte, cappuccino latte, cappuccino latte.
latte. Cappuccino latte. Cappuccino latte. Cappuccino latte. Nu dricker vi kaffe som vi aldrig gjort. Hur gick det till och hur blev det så stort? Svaret är Rizzo, Rizzo är kung. Cappuccino, bratelina, sjung mamina, sjung, sjung. Cappuccino latte. Cappuccino latte. Cappuccino latte. Cappuccino latte. Jag ska ha en kopp kaffe och en Napoleon-hatt. En vadå? En Napoleon-hatt. Ja, det är en kaka alltså. Väldigt känd. Napoleon-hatt. Mjöl, socker, smör, ägg, sötmandel. Och så viker man den som en hatt. En sån som Napoleon hade. Och så strör man lite florsocker på. En sån vill jag ha. Och en kopp kaffe. Vi har inga såna. Har ni inga Napoleon-hattar? Nej. Nej. Ja, då får jag ta en halvmån istället då. Och så en kopp kaffe. Halvmåne? Ja. Ja, det är en kaka alltså. Väldigt känd. Halvmåne kallas den. Mjöl, socker, smör, ägg, sötmandel och äppelmos som fyllning. Och så strör man lite florsocker på. Halvmåne heter den som sagt, för den ser ut som en halvmåne helt enkelt. En sån vill jag ha och en kopp kaffe. Vi har inga såna heller. Har ni inga halvmånar heller? Nej. Nej. Ja, då får jag ta en gitterbuggare istället då. Gitterbuggare? Ja. Ja, det är en kaka alltså. Väldigt känd. Gitterbuggare heter den, efter dansen. Jag tror de serverade den på Nalen i Stockholm på 50-talet. Mjöl, socker, smör, ägg. Men ingen sötmandel än. Gitterbuggare som sagt. En sån vill jag ha och en kopp kaffe. Vi har inga såna heller kan jag säga. Ja, det hör jag ju att du kan säga. Ja. Men du har väl mjöl, socker, smör och ägg. Så du kanske skulle kunna svänga till en sats om du var på det humöret. Nej, det kan jag nog inte göra. Vad du säger är alltså att du har inga Napoleon-hattar, halvmånar eller gitterbuggare. Nej, just det har jag inte. Har du drömmar? Gaffelkakor? Hästskor? Kongresser? Ryska kyssar? Nej! Har du Milano-stänger? Polonier? Rimbobullar? Punchnäbbar? Smörhjärtan? Nej! Har du mockanystan? Negerbollar? Pariservåfflor? Brysselkex? Nöthorn? Nunnor? Syltrutor? Nej! Har du radiokaka? Nej! Men du har radio? Ja! Är det ett konditori detta? Detta är en kaffebar. Vår specialitet är kaffe. Vi är kaffespecialister. Har ni ingen kaffebröd? Vi har muffins, choklad, blåbär, vanlig. Non biscotti. Va? Ja, det var italienska. Betyder inga kakor. Jaha. Var du inte italienare? Nej, jag är från Allingsås. Ha, då tar jag en muffins. En vanlig muffins och en kopp kaffe. Jaha, och vad vill du ha för kaffe? Vi har espresso, doppio, ristretto, cappuccino, latte, macchiato, lungo, americana, romano, campana, mocca, caffè au lait och till och med en corretto kan du få.
Jag vill ha kokkaffe. Kokkaffe? Ja. Det har vi inte. Var ni inte kaffespecialister? Jo. Kan du inte koka en kopp kaffe till mig idag? Tyvärr, som jag sa, så har vi espresso, doppio, ristretto. Ja, tack, tack, tack. Jag vill bara ha en kopp vanlig svensk kaffe. Americana alltså. Är det en kopp vanlig svensk kaffe? Det kan man säga att det är, ja. Om man kan säga att det är det, betyder det att det är det då? Ja, det kan man säga. Då säger vi det. Jaha. Det blir 85 kronor. Va? 85 kronor. 85 kronor för en kopp kaffe och en muffins. Ja. Vet du vad David Crocker skulle sagt om han hade hört detta? Nej. Vid alla älghorn. Ja, priserna stiger. Och det är inget nytt. Men än kan jag minnas den tid som har flytt. Den tid då min plånbok kom mindre i kläm. Man fick en bulle med smör, en kaffekopp för 1,25. Ja, priserna stiger som en stor luftballong. Men jag kan minnas hur det var en gång. En gång då min plånbok kom mindre i kläm. En rejäl kaffeslatt, Napoleonhatt, 1,25. Man köpte en skjorta som ju var helt okej. Man tankade moppen och bjöd ut en tjej. Ja, man gick på kondis och man gick aldrig hem. Man satt en hel kväll för 1,25. Ja, man satt en hel kväll för. Men är det inte? Ja. Men herregud, Jan! Ja! Vad lustigt! Ja! Nästan dumt! Ja! Jan, det är väl minst? Ja! Ja, hur många år sedan är det? Ja! Jag vet inte. Vet du? Ja! Eller nej, menar jag. Anders! Jan, ja, vad gör du här? Jag skulle bara ha en kopp kaffe. Ja, men hämta det och kom och sätt dig. Ja, Anders. Nämen. Va? Är det inte Per? Ja. Men det är ju vi. Eller ja. Eller hur? Ja. Anders och Jan, det är ju inte klokt. Nej, Per, vad gör du här? Ja. Jag skulle bara ha en kopp kaffe. Eller skulle vi också? Ja. Hur många år sedan är det? Ja, hur många år sedan är det, Jan? Ja. Jag har ingen aning.
Nej, inte jag heller. Men många år sedan är det, eller hur? Ja, det är hur många år som helst. Och så dyker du bara plötsligt upp här. Och Jan också. Ja. Hur då menar du? Jo, jag kom hit först. Och sen kom Jan. Ja. När du kom var Anders redan här. Ja. Ja, det var en ren slump. Och sen kom du, Per. Ja, och det var också en ren slump. Var det det alltså? Ja. Ja, jag visste ju inte att du och Jan var här. Ja, det är ju helt otroligt, vilken slump. Eller hur? Ja. Hämta kaffe nu och kom och sätt er. Per, vad tjockt du har blivit. Ja. Hallå. Ja, det är jag. Är det på lördag? Är det inte på fredag? Är det ändrat till lördag? Ja, jag trodde det var på fredag. Ja, då får jag gå på lördag istället. Ja, du kan bara på fredag. Nej, inte om det är på lördag. Vi kan ju inte gå på fredag om det är på lördag. Hallå? Ja, det är jag. Ja, jag kan lördag. Jag tror det är nu på fredag. Men du kan fredag. Är det på lördag? Inte lördag. Är det inte på fredag? Ja, jag kan lördag. Är det ändrat till lördag? Du kan på fredag. Nej, jag trodde det var på fredag. Men inte på lördag. Ja, då får vi gå på lördag istället. Du kan bara på fredag. Du kan bara på fredag. Ja, jag kan på lördag. Inte om det är på lördag. Ja, men det är ju på lördag. Du kan ju inte gå på fredag om det är på lördag. Hallå? Ja, det är jag. Sa du inte att det var på lördag? Jag kan lördag. Det är nu på fredag tror jag. Är det inte på lördag? Och du kan fredag. Är det på lördag? Inte fredag. Inte lördag. Är det inte på fredag? Det är på lördag. Jag kan lördag. Är det ändrat till lördag? Det var på fredag först, men nu är det på lördag. Och du kan fredag. Jag trodde det var på fredag. Ja, jag kan på fredag. Men inte på lördag. Då får vi gå på lördag istället. Vad är det för fel på lördag? Du kan bara på fredag. Du kan bara på fredag. Du kan inte på lördag. Jag kan lördag. Inte om det är på lördag. Jag kan på fredag. Men det är ju på lördag. Du kan väl inte gå på fredag om det är på lördag? Okej, okay, då ses vi på söndag. Hej. Det är inte nu på fredag. Är det inte på lördag? Okej, då ses vi på söndag. Hej. Det är inte nu på fredag. Okej, då ses vi på söndag. Hej. Åh, Jesus! Anders, Per och jag. Jag tror det spökar mitt på ljusa dag. Otroligt att ni sitter här. Helt otroligt Anders, Jan och Per. Herregud, det är väl 100 år sedan. Åh, här sitter ni. Jag kunde lika gärna gått förbi. Men så kände jag för en kopp kaffe. Jag helt spontant sådär. Åh, vad konstigt att ni tre sitter här. Ja, jösses, här gick jag omkring planlöst och tänkte på just ingenting. Jag tog en lott, det blev en nit. Blev kaffesugen och så gick jag hit. Herregud, det sitter hela gänget. Otroligt mänsamt. Aldrig har upplevt en ogoligaran. Jag som gick och kände mig så ensam. Ensam mitt i stan. Åh, yes, yes. Anders, Per och jag. Ja, Anders, Per och jag. Ja, Anders, Per och jag. Det är ju inte klokt. Knut, var kom du ifrån? Jag var bara ute och gick. Vilken slump. Ja, helt osannolikt. Ja. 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 Men ni då?
Det var också en slump. Nej. Jo. Ja, men det är ju inte möjligt. Nej. Det är inte omöjligt. Ja. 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 Hur stor är sannolikheten att fyra gubbar som inte har träffats när de var i tonåren träffas nästan 50 år senare, alla fyra samtidigt av en ren slump? Det går väl att räkna ut? Ja. Kan du det? Nej. Inte jag heller. Men det är väl inget matematiskt problem, snarare ett filosofiskt. Ja, det kanske det är. Ja. Hur många filosofer går åt för att byta en glödlampa? Tre, en som byter lampan och två som diskuterar om den verkligen existerar. Hur många psykologer går åt för att byta en glödlampa? En, men då måste lampan verkligen vilja bli utbytt. Hur många ekonomer går åt för att byta en glödlampa? Ingen. Om lampan verkligen behövde bytas hade marknadskrafterna sett till det för länge sedan. Hur många skilda män går åt för att byta en glödlampa? Det vet man inte, för de får aldrig huset. Åh, nu börjar det likna något. Jag hämtar kaffe. Vad gör du nu för tiden, Per? Ingenting. Jag blev friställd och sen förtidspensionerad. Så nu går jag bara och latar mig. Men jag klagar inte. Hårt arbete betalar sig i framtiden, men att vara lat betalar sig direkt. Men har du tänkt på att det finns ett problem med att vara lat och inget göra? Alltså, vadå? Man vet aldrig när man är klar. Jag jobbar nästan varje dag. Jaså? Ja. Jag jobbar nästan på måndag. Jag jobbar nästan på tisdag. Jag jobbar nästan på onsdag. Déjà vu! Det är så det heter, va? Vadå? Jag har en bestämd känsla av att jag har varit här förut. Har du det? Kan du väl ha varit i så fall? Ja. Det är väl inte så konstigt. Jag såg plötsligt ett par myggjagare framför mig. Ett paket bill. Dinky Toys. Rekordmagasinet. Syndapp. Tarsan och den gröna gudinnan. Röntgenglasögon. Fantomen. Tomteskur. Björnklister. Jukebox. Hadderier hade rad. Doppas snoddas i choklad. Vad är det med dig? Hagmans konditori. Låg inte det här? Här? Ja, precis här. Jo, det har du rätt i. Det gjorde det. Låg det här? Ja, det låg här. Där satt ju alltid vi. Varenda kväll. Har jag aldrig tänkt på att det låg här. Jo, det låg här. Ja, ja, jag gjorde det kanske. Det är väldigt omgjort. Vilka tre böcker skulle ni ta med till en öde ö? Bibeln, Biggles och Hobbex-katalogen. Vad är det? Nu kommer det! Vad är det? Det kommer minnen. Kvällarna flöt så fint på Hagmans konditori. Vi satt och njöt så fint på Hagmans konditori. Det fanns ju inget bättre någonstans tyckte vi. För Hagmans har vårt konditori. Det var så kärleksfullt möblerat från golv till tak. Allt var så noggrant utplacerat av någon med smak. Med bara en kopp kaffe kvällen lång satt vi. För Hagmans var vårt konditori. Min frisyr med brylkräm så den låg stabil, min våg. Jag hade samma typ av kamp som Elvis, min idol. En bland
kunde ingen annan bli. För Hagmans var vårt konditori. Där satt vi fyra killar jämt och hade det så bra. Vad fint det var. Vid samma bord varenda kväll, vi fylldes ut av hopp och drack en kopp. Kvällarna flöt så fint på Hagmans konditori. Vi satt och njöt så fint på Hagmans konditori. Så fort det skulle snackas vid vårt bord satt vi. Av vårt konditori. Ja, Hagmans var vårt konditori. Hej pojkar! Ska ni slå till med en kaffemassarin per man idag, eller ska ni dela en Napoleonhatt på fyra som vanligt? God dag, fru Hagman. God dag. God dag. God dag. Nej, vi har nog inte råd, eller hur? Med annat en kaffe, nej. Och kanske en Napoleonhatt. Ja, på fyra då alltså, i så fall. Ja, i så fall då alltså. På fyra. Annars kan vi inte spela jukeboxen. Nej, det kan vi inte annars spela jukeboxen. Har ni fått in några nya plattor? Sen igår kväll? Knappast. Det är klart att vi inte kan ha fått, vad trodde du? Sen igår kväll, va? När får ni in nya plattor? Det vet jag inte. Det skulle inte skada med några nya plattor, tycker jag. Har du några förslag? Ja, jag kan skriva upp några plattförslag. En ny Elvis-platta, en ny Eddie Cochran-platta, en ny Plattes-platta. Förresten, kan du koka den här pingisbollen så den blir rund igen? Det kan jag göra. Då får jag gå ut i köket och sätta på en annan skön platta. En Napoleon-hatt och fyra kaffe. Ja. Ja. Åh, har du en ny jacka? Ja. Så tuff. Det är en Marlon Brando-jacka. Är det det? Marlon Brando-jacka. Vad tufft. Ja. En kopia av den jackan Marlon Brando hade i Storstadshamn. Den såg väl inte ut sån? Nästan hade, menar jag. Nästan? Ja, alltså, han hade den inte. Men han skulle ha haft den om han inte valt en annan jacka istället. En rutig. Hur vet du det? Det sa de i affären. Ja, då är det ju ingen Marlon Brando-jacka. Jo. Han valde ju bort den. Han höll i den. Hur vet du det? Jag tror det. Han kanske valde bort den utan att hålla i den. Nej, det tror inte jag. De sa att det var en Marlon Brando-jacka i affären. Ja, men de får väl inte kalla den för Marlon Brando-jacka om Marlon Brando aldrig har haft den. Det får de väl. Ingomössan heter ju Ingomössan. Ja, vadå då? Har du någonsin sett Ingo i mössa? Nej. Förresten tror du Napoleon gick omkring med en kaka på huvudet. En Napoleon hatt och fyra kaffe, varsågod. Det är stormål och brand och jacka på lappen som hängde här i nacken. Ja, ja, men då är det väl det då. Du är i alla fall först med den. Ja, först med det senaste, är du? Man kan aldrig vara först med det senaste. Alltså, det kan man väl. Nej, eftersom det alltid kommer någonting annat efter det som är senast och ersätter det som är senast med någonting som alltså är ännu senare, så måste det ju vara så att den som är först med det senaste kommer först senare. Nej, nu är det slutpratat! Alla andra har en tjej, alla andra har en tjej, men inte jag. Hey. Alla andra har en pingla, alla andra har en dam, men inte jag. Nej.
alla andra kommer nära, alla andra blir så kära, inte jag. Nej, jag har en jättefräck kupé med limpa som har plats för två. Men det är aldrig någon tjej som vill åka med ändå. Alla andra har en tjej, alla andra har en tjej, men inte jag. Nej, alla andra har romanser, alla andra dansar, dansar, inte jag. Nej, jag har moderna skramofon i stan med otroligt djur. Jag spelar hit, jag drar en vits, ändå stannar ingen brud. Alla andra har en tjej, alla andra har en tjej, men inte jag. Alla andra slipper stressen, alla andra får adressen, inte jag. Nej. Och jag tvättar mig och kammar mig och känner mig så fräck när jag ska ut och hämta upp en tjej med mål i hålet. Alla andra har en tjej, alla andra har en tjej, men inte jag. Alla andra slipper krångla, alla andra får ju hångla, inte jag. Nej. När hon har pratat klart har hela kvällen gått. Vi skålade i vin, satte på musik. Allt var upplagt för romantik. Hon var snygg och jag var tänd. Det var läge för en skön happy end. Men hon pratar och pratar ju bara. Hon pratar och pratar ju bara. Sitter lockar nästan chockar, både sömnig och matt. Plötsligt är det slut, hon har sagt godnatt. Som hon gillar så är jag favorit. Jag har hon faktiskt sagt för jag lyssnar så fint. Men hon pratar och pratar ju bara. Ja, hon pratar och pratar ju bara. Ja, hon pratar och pratar och pratar och pratar och... Min tjej är plugghäst. Din tjej är så beläst. Min tjej är plugghäst. Din tjej är snart förläst. Hon ska jämt läsa läxor när jag känner för att gå på fest. Fast jag är en grabb med behov. Jämt ska hon läsa för något jättesvårt prov. Ja, min tjej är plugghäst. Min tjej är så beläst. Ja, min tjej är plugghäst. Min tjej är snart förläst. Om jag vill ut och dansa ska hon läsa in någon gammal rest. Sitter hon med något historiemoja. Min tjej är plugghäst. Din tjej är så beläst. Min tjej är plugghäst. Din tjej är snart förläst. Kanske kunde hon någon gång gå med ut med mig i ren protest. Hon känner inte suget för min person. Hellre hon löser en ekvation. Ja, min tjej är plugghäst.
Din tjej är så beläst. Ja, min tjej är plugghäst. Din tjej är snart förläst. Om jag vill gå på bio, då ser de på mig som jag var pest. Plugghäst. Din tjej är snart förläst. Hon ska jämt läsa läxor när jag känner för att gå på fest. Men det blir väl något stort av henne någon gång till slut, så man får väl hänga i och se till att hålla ut. Ja, min tjej är plugghäst. Din tjej är så beläst. Min tjej är plugghäst. Din tjej är snart förläst. Jag behåller nog henne, det gör jag nog faktiskt, det blir bäst. Vill du inte ha mig så vet jag några andra som vill. Vill du inte ha mig så vet jag några andra som vill. Det finns ju så många tjejer som du lätt kan ringa till. Vi kan göra slut precis när du vill. Vi kan göra slut precis när du vill. Eller kanske ha tålamod lite till. Jag vill ha dig men det spricker ju när du inte vill. Jag vill ha dig men det spricker ju när du inte vill. Inte jag ledsen, det tjänar inget till. Nej, jag håller färgen och tiger still. Glad och önskar dig lycka till. Vill du inte ha mig så vet jag nog annars som vill. Vill du inte ha mig så vet jag nog andra som vill. Vill du inte ha mig så vet jag nog andra som vill. Jag måste ju avancera, jag kan inte stå helt still. Ta en cigarett, en boy eller bil. Ta en cigarett, en boy eller bil. Tänk igenom allt vad du kan ställa till. Ha och grilla mig hårt på din egen lilla inombordsgrill. Grilla mig hårt på din egen lilla inombordsgrill. Säg det du ska säga men säg det utan till. Nej, för inte gråter jag som en sille. Istället önskar jag lycka till. Vill du inte ha mig så vet jag nog annars som vill. Så vet jag nog andra som vill. Jag vill inte ha mig. Så vet jag nog andra som vill. De flesta tjejer jag känner vet ju vad man har mig till. All right! Ha! Ja, jag dansar med mig själv bara för jag hittar aldrig någon tjej. Ha, men dansa med en tjej vore mycket bättre i och för sig. Det blir lite ensamt att dansa utan tjej. Tjejer som jag frågar skruvar säger, säger alltid nej. Bara noppar hela tiden, vill jag dansa får det bli med mig. Bara vill jag sällskap av någon mer än sig. Jag dansar med sig själv, bara blir det längre ganska så klent. Ja fan, jag dansar med mig själv bara, men det är väl inte för sent. Att få dansa med en tjej, det måste jag väl få någon gång framgent. Men så länge dansar jag med mig själv. Jajamensan! Här står jag och kan inget annat än att dansa med mig själv. Till vänster, till höger och hitåt och ditåt. Till väster, till öster. Helvete vad bra det låg för mig just nu! Jävlar vad det svänger! Jajamensan! Ja! Hitåt och ditåt och hitåt och ditåt.
och steppande sort. Jag dansar med mig själv och jag har en otrolig ork. Jag dansar med mig själv bara, men jag vill ju helst ha en tjej. Att få dansa med en tjej vore mycket bättre i och för sig. Jag dansar med mig själv tills en tjej säger ja till mig. Och du pratar ganska mycket och min hörsel är intakt. Ändå har jag faktiskt aldrig hört ett ord vad du har sagt. Vi ska ju träffas nu imorgon, imorgon på dagen. Och jag ska sitta tyst och lyssna, precis som jag är van. Du ska få prata som du är van. Wow! Men tänk om du kunde ta en paus någon gång. Ganska liten den behöver inte alls vara lång. Av pop och rock. Eller njuter du och sluter dina ögonlock. Eller får du kanske en mindre chock. Komplex för min progress-tjej. Skolans alla ämnen är ju ingenting för mig. Men jag ska läsa på lovet så jag blir bäst. Läsa på lovet och bli progress. Läsa på lovet i ren protest. Och sen ställa upp i vi som vet mest. Ja, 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 ja. Jag hade andra planer för mitt liv, men nu är du mitt allra hetaste motiv. För att läsa på lovet och matcha dig. Läsa på lovet, förkovra mig. Läsa på lovet så att du ej får för dig att trötta och lämna mig. Bra, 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 bra. Jag har en liten chans och jag satsar nu. Du måste ju inse det, vi och du. För jag ska läsa på lovet så du blir kär. Läsa på lovet så långt det bär. Läsa på lovet, jag ska, jag svär. Det blir du och jag, men frågan är när. Ja, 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 ja. Mor är rar, far är i rorområdet och söker jobb. Jag vill slippa spela andra fiol. Skuggan vill jag inte gå i om det finns en stol. Så jag ska läsa på lovet så du blir stum. Läsa på lovet, bli mindre dum. Läsa på lovet och få ett hum om saker och ting och stipendium. Bra, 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 bra. Nu ska du slippa och skämmas när vi går tillsammans hand i skolans korridor. För jag ska läsa på lovet varenda dag. Läsa på lovet, få stora A. Läsa på lovet så jag kan ta studenten så småningom. Hipp hurra, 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 hurra. Jag förstår du nu att min längtans drift far runt i min kropp som ett bubblande djup. För jag ska läsa på lovet och stort och smått. Läsa på lovet ska bli min lott.
läsa på loven. Och som ett skott förlovar vi oss när sommaren har gått. Ja, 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 ja. Alla tjejer nobbar fast och vinner sin vil. Så är det bara så ligger det till, det säger alla. Kör hårt, kör hårt, kör hårt, kör hårt. Jag kör, jag kör, jag kör min egen stil. Om jag ringer en tjej som är kall och säger nej, snacka gå på stan och hon vill träffa mig, det säger alla. Kör hårt, kör hårt, kör hårt, kör hårt. Jag kör, jag kör, jag kör min egen stil. Kom igen, jag bara spela för mig. Jag kör, jag kör min egen stil. Kom igen, frågan! Ha! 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 Ja, ja, den är så grej för att få tjejerna omkull. Jag är faktiskt trevlig till och med när jag är full, säger alla. Kör hårt, kör hårt, kör hårt. Jag kör, jag kör, jag kör min egen stil. Yeah! Jag vill inte ligga på, men jag kan faktiskt få precis den som jag pekar på, det säger alla. Kör upp, kör upp, kör upp. Jag kör, jag kör, jag kör min egen stil. Ursäkta mig att jag säger något. Ni är ju för söta, men vad har ni förstått så oerfarna? Jag bara barna. Visst är det knepigt med tjejer, men hör på mig en stund. Jag träffade herr Hagman, så började väl saga. Han var en ganska svag man, men jag behövde inte jaga. Han var ett lättfångat byte från allra första stunden. Blir det inte bra? Kärlek som allt annat får man ge och ta. Man måste strida. Åh, man måste lida. Han gjorde allt som jag bad om. Så gick det som det gick. Jag tröttnade på Hagman. Där slutade väl sagan. Vi sökte upp en lagman, men det blev ingen överklagan. Vi lever här med en annan. Ja, med ett kaffe. Kär, hur ska man kunna förstå tjejers kod?
vart ska man gå för att få lite råd? Tjejer, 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 vi ger upp och ber om råd. Man har hajat vad allting handlar om, men då är det precis tvärtom. Man blir så konfys och trasig och dum. Varför ska det vara ett mysterium? Och tjejer, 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 hur ska detta gå? Hur får man en tjej som man förstår sig på? Upp i en tall, drog ett skämt, sköt en bomb som mamma var i centrum jämt. Tjejer, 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 tala om vad som har hänt. Man svalde en mast som inte ens var kok. Tjena skrek, det var inte klok. Om man fick en puss i mörkaste rum, nu är alltihop ett mysterium. Tjejer, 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 hur ska detta gå? Hur får man en tjej som man förstår sig på? Sväng. Sköna låtar. Schyssta plattor. Checka songs. Vad sa du? Va? Vad sa du? Inget. Jo. Checka songs. Sa du checka songs? Kanske det. Det kan man väl inte säga. Vem säger så? Vet inte. Ingen säger så. Jo då. Vem då? Ja, jag vet inte. Kanske alltid någon. Ingen säger så. Nej. Är schyssta plattor bättre då? Ja. Vadå? Det är ju ett uttryck. Ett vedertaget uttryck. Något man kan säga. För det är accepterat. Ja. Men checka songs. Det var inte så här. Gene Vincent sa ju Biba Balula. Vadå? Han sjöng ju det. Det var ju en sång. Ja. Ja, men kan man säga Biba Balula, då kan man säga vad som helst. Biba Balula är ju tufft. Ja. Det är ju skittufft. Ja. Ja, det är så jävla brumtufft. Ja. Vad sa du? Va? Ja. Brumtufft. Ja. Sa du brumtufft? Ja. Ja. Brumtufft. Ja, brumtufft. Kan man inte säga det? Nej, det kan man inte säga. Nej, det är inget vedertaget uttryck. Det låter ju skitfånigt. Ja, det är ju som ett antiklimax nästan, liksom. Som att kalla gullestumpen för plutten.
Vad sa du? Ja. Va? Vadå? Vad sa du? Han sa att det vore som att kalla gullestumpen för plutten. Gullestumpen? Kallar ni den för gullestumpen? Ja, gör inte ni det? Nej! Vad är det ni kallar för gullestumpen? Fattar du inte det? Jo! Vad säger ni då? Jag inte säger vi gullestumpen i alla fall. Jo, Knut, din mamma ringde. Jaha, vad ville hon? Hon ville... Låt mig säga så här. Knut ska gå. Han har fått vad han skulle. Han ska inte dricka mer kaffe och äta mer bulle. Knut ska gå. Klockan är så mycket så. Säger han hej då. Han ska gå. Knut, han ska gå. Han ska upp i morgonbitti. Oavsett vad det var som han just nu satt mitt i. Knut ska gå. Han ska inte ha. Ringa ut det så. Nej, han ska gå. Knut ska gå och krypa ner mellan vita lakan. Han har som ni alla ser ätit sista. Ska gå. Ja, nu ringde hans mamma. Och hon sa att han ska gå hem nu med detsamma. Knut, han ska gå. Och han har redan han ska gå. Men då går vi också, Knut. I natt
ska jag ligga där så ensam och längta efter dig var du än är. Skicka mig kudden som du drömt på, så drömmer kanske jag på den med. Skicka mig kudden som du drömt på, kanske att din dröm är kvar där än. Klätt mig i pyjamas och ligger i min säng och räknar får. Vet jag att om jag har din kudde så drömmer jag din dröm. Fyra drömmar. Det kan du behöva. Jag bjuder på det. Jag är så ensam. Det är du väl inte? Nej. Det är jag kanske inte. Men jag har ju nästan inga kompisar. Det har du väl? Ja, det har jag ju faktiskt. Men jag har ju nästan aldrig något roligt. Det har du väl? Ja, det har jag ju faktiskt. Men jag är ju så ofta ledsen. Det är du väl inte? Nej, det är jag ju inte. Men jag är så dum ibland. Ja, det är du faktiskt. Nej, det är jag väl inte. Hej, är det här du är? Du har fått post. Vi var hemma och frågade efter dig och då skickade mamma med oss det här. Jag har posten och hämtat det. Vad är det för något? Jag vet inte. Ska du inte öppna det? Nej. Det är ju alldeles mjukt. Och vilket gulligt papper. Med små hjärtan på. Det måste vara från en tjej. Ja, det syns på handstilen. Och så doftar det parfym. Och så är det krasidulle på snöret. Det måste vara från en tjej. Ska du inte öppna det? Är du inte nyfiken? Vill du inte veta vad det är? Det måste vara från en tjej. Vem är det från? Vet du vem det är från? Vi vet vem det är från. Det måste vara från en tjej. Sluta, jag vill inte öppna det. Jag vet vad det är. Det är från en tjej. Det är hennes kudde som hon har när hon sover. Och det är jättebarnsligt att skicka den på posten till mig. Jag vet det, fast det var jag som bad henne göra det. Men jag trodde ju aldrig i helvete att hon skulle göra det. Det är ju bara något man säger, eller hur? I stundens hetta. Ja, eller så säger man kanske inte det, men jag gjorde det i alla fall. Jag sa det i stundens hetta. Och så skickade hon kudden tydligen. Har ni inget mer med det, eller hur? Eller hur? Mm.
Nej, nej, inte alls. Det har jag sagt många gånger i stundens hetta. Men den enda gången jag hämtade en kudde på posten, det var när morsan hade skickat efter den från Ellos. Vem är det ifrån? Ja, det säger jag inte. Men det är inte Rosmarie i alla fall. Är det Rosmarie? Ja. Jag är också en ny tjej. Eller jag vet inte om det är en tjej förresten. Könstestet är inte klart än. Men det är något att drömma om på nätterna i alla fall. Och så har hon något som inte Rosmarie har. Vadå? Ställbart munstycke. Kör! Nu har jag köpt mig en moppe som jag drömt om sen jag fyllde 12. Den bara stod där ett plötsligt på ett gammalt skidigt verkstadsgolv. Den har en treväxlad låda och en ny cylinder och ny kolv. En kick, en tannik, en kick till, tvåa ny, och sen trea ny, nästan. En röd första kåta som gör 0-30 jävligt fort. Den är så blank och välskött, titta själva här. Köp mig en moppe och det är det bästa jag har gjort. En kick, en tanny, en kick till, tvåa ny, och sen trea ny, nästan. Jag fick den nästan för priset som vi började med när vi bjöd. Och om man plockar bort tärat får man ännu mera glöd. Var den dyr? Ungefär som en dvärgpudel. Fick du välja? På sätt och vis. Syrran och morsan ville ha pudeln. Farsan och jag, moppen. Ha. Och? Vi röstar. Aha. Och du och din farsa vann. Hopp. Har ni inte kvinnlig rösträtt hemma hos er? Jo, men farsan hade utslagsröst för han är äldst. Syrran fick en hamster istället. Blev hon glad? Inte särskilt. Hon ska börja röka nu för att jävlas. Hej på er, vad vill ni ha idag? En kaffe för mig. För mig med. En pucko. Nå, är du trygg i magen? Va? Nej. Något annat? Nej, tack. Får man lättare tjejer om man har moppe? De måste väl vara lätta om moppen ska orka? Hur många hästar är den på? En. Tjejer gillar hästar. Ja, bättre än moppar i alla fall. Inte såna hästar. Gillar Rosmarie hästar? Jag har inte frågat. Ska ni träffas i helgen? Nej. Varför det? Jag ska på hike. Va? Är du fortfarande med i scouterna? Ja. Har jag nu när du har tjej behöver du väl inte göra upp eld genom att gnida två pinnar mot varandra? Thank you.
för fel på scouterna? Inget, jag bara kände lite skogsmullevarning. Du är ju med i Fantomenklubben. Ja, vadå då? Jag bara kände lite trikåvarning. När Fantomen reser till Bengalen reser scouterna tält i Härjedalen. Gammalt djungelordspråk. Kronprinsen är scout. Det är bara en tidsfråga. Ni var en statsminister som är med i Fantomenklubben. Det är många stora män som har varit scouter. Det sa du något. Stora män. Apropå stora män, jag såg en film häromdagen. Vilken film! Vilken man! Det var som om hela biosalongen dränkte sitt enda maskulint savhav. Han är stor, stark, lång, hård, tuff, grym. Han agerar inte. Han reagerar. När han petar upp salonsdörrarna med en utomjordisk nonchalans och låter sporrarna klinga knallhårt mot salonsgolvet och farligt långsamt går fram till bardisken där han korsfäster bartänden med en blick av bly innan hans bottenlöst råa cowboyröst säger: två kaffe och en pucko. Tack för det kaffet, fru Hagman. Vilken timing. Ingen orsak. Var var jag? Skit i det, vem pratar du om? Vem tror du? Jag bor och lever i Sveriges land. Här finns min släkt och alla band. Och mitt ideal bland alla män var min far tills nyligen. Jag såg en film och tänkte om. Min far försvann, istället kom John Baine. John Baine, John Baine. Han rider fort och han går så tufft. Behandlar andra män som luft. Han pratar med en skön accent. Han drar pistolen snabbt och pang. Sen finns det inga bovar mer. Jag ryser varje gång jag ser John Baine. John Baine, John Baine. Han pratar indianers språk. Han är sin egen filmepok. Han spårar alla skurkar till Chuttaheiti om man vill. Inga medel tycks han sky. Jag hoppas jag ska bli en ny John Baine. John Baine, John Baine. Bjuds han av en dam som gäst går han ut och tar sin häst. Rider bort för allt han har och blir borta 14 dagar. Inget trams och romantik. Jag tror jag är lite lik John Baine. John Baine. Fast han lever i en tid som bara finns på celluloid, vet han var ett skåp ska stå. Jag vill också leva så. Äta bönor, fösa kor. Jag vill bli en lillebror till John Baine. John Baine, John Baine. Filmer varierar man. Han är alltid likadan. Samma tugg och samma stil. Samma motljus och profil. Lika hård och lika sann. Jag vill också bli som han, John Baine. John Baine, John Baine. Det sägs att ynglingar blir män, men aldrig ynglingar igen. Att de blir vad de har sett mellan 15 och 21. Är det så, så vet jag att jag ska köpa mig en hatt som John Baine.
John Weine. Ja, nu har ni hört min sång. Vill ni ha min hjälp någon gång i en knepig situation, gå till närmaste salon. Ta ett glas och fråga var finns det nya exemplar av John Weine. John Weine, John Weine, John Weine, John Weine. Jag trodde du skulle bli fotbollsproffs. Nej, sport är överskattat. Särskilt fotboll. Ja, man blir bara svettig och hjulbent. Jag ska sluta med fotbollen. Jag ska sluta med handbollen. Jag ska sluta med hockey. Jag ska sluta med brylkräm. Va? Är du inte klok? Ska du sluta med brylkräm? Ja. Ska du bli mods? Mods? Ja. Har inte Mods brylkräm? Nej, de föraktar brylkräm. Ja, det gör de. De föraktar brylkräm. De föraktar moppar också. Och Elvis. Ja, hon kör Vespa. Och lyssnar på jazz. Jag ska inte bli Mods. Varför ska du sluta med brylkräm då? Jag bara kände det plötsligt. Brylkräm är ett avslutat kapitel i mitt liv. Då har du blivit Mods. Nej. Är ni med? Ska vi ta den? Ja. Brylkräm. Brylkräm. Brylkräm i stil åt alla killar. Brylkräm från 70-70 år. Brylkräm alla killar gillar. Brylkräm tänder stjärnor i ditt hår. Ska du aldrig sjunga den låten mer? Nej, det var sista gången. Det kan du inte mena. Var sak har sin tid. Plötsligt en morgon vaknar man. Och är inte densamme som kvällen innan. Någonting har hänt under natten. Den som gick och la sig var en person. Den som vaknar är en annan. Det man förut ville, vill man inte. Utan det man vill är det man förut inte ville. En metamorfos. En förvandling. Eller som tysken skulle sagt, eine Verwandlung. Jesus. Och läskigt. Ja. Det är väl som jag skulle vakna en morgon och så har någon bytt ut min Push Dakota mot en Push Alabama. Kanske lite mer drastiskt än så. Ännu mer drastiskt? Ja. Fan! När Gregor Samsa vaknade en morgon ur sina oroliga drömmar fann han sig liggande i sin säng förvandlad till en jättelik insekt. Vad var det? Så börjar förvandlingen av Kafka. Mera kaffe? Ja, tack. Jag med. Jag med, tack. Insekt? Blev han förvandlad till en insekt? Ja, nu börjar kanske detta spåra ur. Men Beatles betyder en sorts insekt? Ja, skalbagge. Och de använder inte brylkräm? Skalbaggar? Nej, Beatles. Jag ser ett samband. Samband? Beatles är ju världens första hårband. Ta det lugnt nu. Jag sa bara att jag skulle sluta med brylkräm. Och att du aldrig skulle sjunga brylkrämlåten igen. Men jag ska sjunga andra låtar. Jag har långt gångna planer på en karriär i showbusiness. På allvar? Ja. Vad ska du sjunga då? Allt möjligt.
Ja, du kan bli något. Det hör man när man hör dig. Ja, du kan bli något. Det kan gå vägen för dig. Du kan ju sjunga helt enkelt riktigt bra. Så här. Ja, du kan bli något. Ja, du har talang. Men det blir med bo. Ja, du kan bli något. Du kan bli vår nya rockidol. Ja, visst, du passar ju bäst när det bara svänger och får gå loss. Du passar inte på advokatkontor och inte heller att sälja skor när du ska sjunga så det svänger, eller hur? Men ditt mamma, mamma! All right, mamma, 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 mamma! Ja, du kan bli något. Det hör man ju så tydligt. Du måste ta chansen. Du kan bli riktigt stor. Men ditt mamma, mamma! All right, mamma, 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 man kan ju bli filosof. Bara sitta och tänka hela dagarna. Tjänar man något på det? Inte mer än man kan tänka sig. Man skulle bli något som inte finns. Vadå till exempel? Försvarsakrobat. Vad gör en sån? Det är motsatsen till luftadvokat. På så sätt. Man kan bli hastighetsmäklare. Vad gör en sån? Säljer stress. Eller cykelställföreträdare. Eller brevlärare. Kvadratsotare. Tångpedagog. Fönstersmutsare. Pigtittare. Nöjesfältbiolog. Vattenpastor. Skjortvakt. Ja, han vaktar skjortan alltså. Så inte skjorta är tom helt plötsligt. Nej, man skulle uppfinna någonting. Vadå? Plast. Det är ju redan gjort.
Ja, ja, alltså, men något sånt. Strumpbyxan. Vadå? Jag läste om en gubbe som uppfann den alldeles nyss. Vad är det? Ja, det är för tjejer alltså. Istället för strumpor med strumpeband och allt sånt där jox så är det en kalasbyxa fast i nylon. Kalasbyxa? Vad osexigt. Ja, ett par sock i plast på det och gymnastikfröken Moldin kan göra comeback imorgon. Ja, det kan ju kvadda en kväll kapitalt. Var det en gubbe som hade uppfunnit det? Så? Ja, det är en jättesuccé redan. Ja, det bevisar ju en sak i så fall. Vadå? Att marknadsekonomi är större drivkraft än sex. Du kanske ska bli filosof i alla fall. Jag hör att ni pratar om vad ni ska bli. Det finns jobb här. Det är bara till att börja. Imorgon, för den som vill. Vad menar du? Han har sagt upp sig nu och stack. Ja, min konditor sa adjö och tack. Han ville bort någon annanstans. Varan ur balans. Nu har han gjort sin sista krans. Min konditor var så bra. Han var precis som man helst vill ha. Utan tvekan en konstnär. Gjorde aldrig stor affär. Nu får fast så på den lilla petition. Och få till en god beskrivning när konditorn gjort så tid. Och vem gör en lika fin massarin på margarin. Han var ganska tyst och stängd. Han var berömd för sin kallspadelängd. Och han fick diplom av någon klubb för sin goda mandelkubb. Han kunde allt göra upp och stubb. Jag har konditori utan någon konditori. Hem ska du ta i tur med att hästfodret nu. Vad vemodigt. Ja, vad synd om fru Hagman. Man vet vad man har, men inte förrän båset är tomt vet man vad man har haft. Och var haren har sin gång. Ja, just det. Ja, allting har en ände och korven ska ha sitt. När nöden är som störst är storken borta. Ja, och smaken är som baken och aldrig mötas de två. Så tänkvärt. Ja.
Vad har framtiden i sitt sköte egentligen? Ja, det kan man fråga sig. Varför säger man så? Vadå? Att framtiden har ett sköte. Hur vet man det? Man kan ju alltid hoppas. Ja, ja. Ja, väst vad vi blev djupsinniga. Ja, men det kanske inte är så konstigt. Nej. Det är ur ungdomens djup vår framtid skall byggas. Vem har sagt det? Knut Angred. Det vill säga jag. Ibland så känner man sig vemodig till sinnet, när man tänker på hur framtiden ska bli. Nu ska vi splittras snart och livet skärper kraven. Och vi, ja, var hamnar vi? Frågan är hur det ska gå om vi fyra sitter här igen om kanske 50 år. Och om vi gråter eller skrattar när vi sammanfattar det liv som vi får. Det kan gå precis hur som helst. Man kan bli framgångsrik, man kan bli frälst. Det kan gå bra, det kan gå helt fel. Vem har överblick? Blir det vackert eller trasigt när vi har fått facit och vet hur det har blivit. Otroligt. Hagmans konditori har återuppstått. Ja, precis som Jesus. Tycker ni om det? Ja, det är klart. Det här skulle din mamma gillat. Det tror jag faktiskt. Det är ju precis som det såg ut. Det passar väl fyra gamla bakåtsträvare som ni. Vadå bakåtsträvare? Det här är ju retro. Retro? Vad menar du?
Ja, så heter det. När det gamla och det nya samsas kallas det retro. Det har jag läst i Svenska Dagbladet. Ja, det har jag också läst någonstans. Det är modernt nu. Vad hände med den där kaffebaren? Den blev helt omodern efter 4 månader. Så då köpte du tillbaka din mammas gamla konditori? Ja. Vad vill ni ha? 4 kaffe och ett fat med ungherrar skulle väl passa? Ungherrar? Kakorna, alltså. Har ni ungherrar? Det är klart. Mamma Hagmans specialrecept med vänsterhandskärnat smör. Och vad är det för socker? Tubsocker. Ja! Yeah! Så ska det låta! Ja, då ska vi ha det, eller hur? Absolut! Att det här gamla konditoriet har fått en plats mitt i allt det nya. Jag tänker vad mycket det är som inte fanns när vi satt här för 50 år sedan. Ja, moms till exempel. Och stavgång. Och foppatofflor. Och naken Janne. Chips. Innebandy. Lättjoghurt. Högertrafik. Mexitegel. Påslakan. Flintastek. Fortum. Ja, just det. Då kostar elen lika mycket för alla. Ja, det var ju mycket bättre egentligen. Ja, men man kunde ju inte välja el. Inte välja fel heller. Är det en annan grej som inte fanns? Mobiltelefonen, ne? Nej, det kan jag säga att det kunde jag väl aldrig drömma om. Att jag skulle gå ute på stan någon enda gång och känna att nu skulle det vara gott att få ringa någon. Men det händer nu. Det inträffar. Men det var ju mycket som fanns då som inte finns nu. Ja, min Push Dakota till exempel. Och raketost. Och chokladsingo. Lättgrogg. Posten. Posten finns väl? Ja, men det är väl knappt. Ja, nu mejlar ju alla. Exakt. Det är ju någonting som inte fanns då, men som finns nu. Vadå? Nördar som surfar på nätet. Nördar? Vad är det? Det är det man ska vara nu. En surfing nerd. Nu ska man vara en liten nörd, en surfing nerd. Nörd. En pixelfing nerd. Man ska vara nörd. En surfande nerd. Man ska vara nörd. Om man inte är nörd, då är man körd. Inte nörd. Ja, man är körd. Om man inte är nörd, då är man körd. Ja, man är körd. Det är som nörd och berörd. Man ska vara nörd. Nörd. Man ska vara nörd. För annars är man så förbannad körd. Och kan ju bli betraktad som störd. Man ska vara nörd, ja nörd. Så är det! Hallå, nu jag är fruktansvärt upptagen just nu, jag får ringa sen. Ja, hej. Ja, man ska vara en liten nörd, en surfing nörd. Nörd. Ja, man är körd. Så körd. Bil utan förd. Då förd jag förd och sen som störd. Ja, man är körd. Så körd. Bil utan förd. Då förd jag förd och sen som störd. Jag heter störd. Så störd. Om inte man kan bli en riktig nörd, då är man att betrakta som undernörd. Man ska vara nörd. Man ska vara nörd. Surfing nörd.
Surfing nerd, annars är man kört. Jag tror vi har hajat poängen. Ja, det var glasklart. Nästan övertydligt. Tycker du det? Är du aldrig ute på nätet? Jo, ibland. Varsågoda, ungherrarna. Åh, tack. Tack. Åh, de är alldeles varma. Kommer de direkt ur ugnen? Ungherrar är väl alltid heta. Ni minns väl själva hur ni var? Jo då, och sen klingar det av så vackert. Och så blir det bara gubbrör av alltihop, menar du? Jag är med på Facebook. Är du med på Facebook? Ja. Hur fungerar det? Man får en massa vänner som man inte visste att man ville ha. Är det så? Ja. Kanske ungefär så, men det är väldigt trevligt. Är det riktiga vänner alltså? Ja, de påstår det i alla fall. Har du träffat dem? Nej, jag har ju bara sett dem på min skärm. De kanske inte finns i verkligheten. Nej, det kanske de inte gör. Om du aldrig har träffat dem så vet du ju inte det. Nej, det vet jag ju inte, men jag tror att de finns. Jo, men hans dator finns ju i verkligheten. Och om de finns i den, då finns de ju i verkligheten, eftersom hans dator finns i verkligheten. Hur tänker du nu? Du menar att Kalanka finns i verkligheten, för att den bio som visar Kalanka finns i verkligheten. Och i och med det så finns Kalanka i verkligheten. Ja. Ungefär så, ja, kanske. Jag tror att de finns i verkligheten. Ja, men då blir det ju så att de som tror att Gud finns och säger att Gud finns bevisar att Gud finns när de säger att Gud finns, eftersom de som säger att Gud finns finns. Jag tror att mina vänner finns. Det är klart att hans vänner finns. Ja, ta inte från honom hans vänner nu. Han kan ha vara sina vänner i fred. Ja, det är ju faktiskt mina vänner. Om jag tror att de finns och säger att de finns, så finns de. Var det inte så ni sa? Jo, eftersom du finns. Ja, det har det väl aldrig varit någon tvekan om. Nej. Nej, det är klart. Så länge som Jan Rippe finns, så finns Jan Rippes vänner också. Ja. Bra talat, Anders. Jag vet i alla fall några som inte finns, även om man tror att de finns. Vilka då? Mina hantverkare hemma. Det räcker inte med att man pratar med dem i telefon eller till och med står där framför dem och förklarar. I nästa sekund finns de inte i alla fall. Bygger du om? Ja, det är en jävla cirkus. Jag bygger om så
fått hantverksrutinerna på min lott. Och då står plötsligt målan och målar en stuga i mörkaste Småland. Fast han har lovat att måla hos mig. Jag ringer upp och då säger han hej. Du, det dök precis upp en helt annan grej. Men jag skickar en gubbe imorgon. Hela mitt badrum var fullt utav rör. Rörmokka svarar, är de från Skannör. Inga bekymmer, jag vet vad vi gör. Jag skickar en gubbe imorgon. Snäckan blir tvungen att stäcka till ungen. Jag på en blixtvisit. När han blev spårad, då blev han så sårad och skrek, varför ringer du hit? Han hade hand om ett viktigt projekt och sa jag blev tvungen att åka direkt. Så att planeringen inte blev spräckt. Men du, jag skickar en gubbe i man. Det var inte roligt. Nej, vilken mardröm. Ja. Var det inte bättre förr i alla fall? Jo, det var det allt. Det var bättre förr, det var det. När vände det då? Va? Ja, och blev så här illa som det är nu. Hur menar du? Ja, alltså när var det bättre förr? Jag menar, om det var bättre förr som ni säger, så kan vi inte mena allt förr som överhuvudtaget har existerat. Utan vi måste ju mena ett speciellt förr. Alltså en speciell tidpunkt när alla slutade säga att det var bättre förr. Och istället sa, nu är det som bäst. Så här bra har det aldrig varit och bättre än så här kommer det aldrig att bli. Det är det förut, menar jag, som vi måste mena. När vi säger att det var bättre förr, när var det? Eller har det varit bra tills alldeles nyligen, så att det just nu är relevant att säga att det var bättre förr? Men imorgon går det inte längre, för att idag är det sämre än igår, och då måste man istället säga det var bättre i förrgår. Imorgon alltså. Oj, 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 oj. Där seglade vi ut på de riktigt djupa vattnen. Ja, jag säger som Columbus. Det var inte bättre förut, det var bättre akterut. Man kan ju inte börja varje dag med att tänka, det var bättre igår.
För då kommer man ju till slut att tänka, fy fan, vad hemskt det blir imorgon. Jag tänker så här. Det är tur att det inte är så bra idag. För då kan jag inte säga imorgon att det var bättre igår. Det verkar som vi har blivit små filosofer allihopa. Ja, hur har det gått för oss egentligen i livet? Nej, men det har väl gått rätt bra tycker jag. Ja, jag klagar då inte. Jag började med två tomma händer. Och de har jag kvar. Men nu ska ju alla vi 40-talister pensioneras. Hur ska det gå, tror ni? Det kommer att bli fruktansvärt mycket duvor överallt. Jag tänkte skaffa en kolonilott och odla lite grönsaker och grejer. Det låter jobbigt tycker jag. Odla upp ett gott skägg istället, det är enklare. Du, var inte du väldigt engagerad i progrörelsen på 70-talet? Ja, den enda som är progressiv på mig numera är väl min mage. Du skulle ju bli artist. Hur gick det med det? Nej, det blev inget med det. Vad hände då? Ja, det hände väl inte så mycket. Jag vet inte om det är något att berätta, men jag gick till sjöss direkt efter lumpen och hamnade i Mexiko. Där jobbade jag som tjurfäktare ett tag. Samtidigt som jag fick 5 barn med min första fru Miranda. Men så åkte jag fast, för jag hade sombrero på mig på julottan och satt inne i 4 år. Och då kastade sig Miranda i golfen och simmade över till staterna med alla ungarna och slog sig ner i San Diego ihop med en rockmusiker som nästan hade varit med i Nirvana. Så när jag kom ut så visste jag inte vad jag skulle ta mig till, så då blev jag chef på Alfa Laval i Acapulco ett tag innan jag hamnade på en buss till Sao Paulo och försvann ut i Amazonas där jag slog mig ner hos Timpa-folket och bodde hos dem i några år innan jag byggde mig en flotte och seglade över till Påskön där jag gjorde lite utgrävningar, men så fick jag malaria och blev tvungen att ta båten tillbaka till fastlandet. Och då tröttnade jag på alltihop och tänkte att nej, nu skiter jag i det här. Och så åkte jag hem till Sverige och blev revisor, och det har jag varit sedan dess. Vilken resa! Ja, jag säger som John Lennon. Livet är det som pågår medan man gör något annat. Ja, men nu sitter vi i alla fall här och pratar om livet. Ja, det är retro helt enkelt. Vi låter det gamla och det nya samsas i oss. Eller hur var den? Definitionen på retro. Om bullen är en bulle som bakats som den skulle ha bakats av min mamma, är det en retrobulle. Ja, tiden går, tiden går, tiden går, tiden går. Alltid. Tiden går, tiden går, tiden går. Alltid. Tiden. Det gamla byts ut, jag praktiskt taget varje minut. En gammal stol är inte cool. Risken finns att ingenting får vara som man minns. Men nu är någonting på gång, det ser man varje dag. Det finns en lust att just att få tillvara ta. Det är retro, ja det är retro. Det gamla byts in och alltid blir ett retro-plockepinn. Kanske detta är en trend, det som nu har börjat ske, att man ska blanda nytt med sånt som är passé. Det är retro, jag vet.
sig. Risken finns att lite grann får vara som man vill. Lite grann på